under säsongen för sitt Bromma-pojkarna. Det är en egen produkt där. Här då! Här då! Det är väl offside? Eller? Och så studsar bollen. Så studsar bollen till Ängelholms fördel. Och vi har 2-0 för hemmalaget. Ja, det är två lite slumpmässiga mål faktiskt, måste man säga, för Ängelholm. Den här gången också. En lite märkligt mål faktiskt. Och EFF ökar på till 2-0 genom Rebin Assad. Vi ska titta på det där igen. Det är Rebin Assad som gör målet i den 42:a matchminuten. Så här såg det ut. Rebin Assad kommer rusande här när bollen studsar på, jag tror det är Jonsson. Och Blazevic har ingen möjlighet att freda målet. Kommer inlägget. Ja, Eisvold får tån på den. Men nu ska vi se vad den tar vägen, den här bollen. Vecchia, intervju till Seth Hellberg. Och han reducerar nu för BP 2-1. Ja, det där hade de faktiskt tjänat ihop till. Bromma pojkarna, för de har spelat väldigt bra här i upptakten av den andra halvleken. Och det är Seth Hellberg som gör målet. Hans sjätte för säsongen. Och han är med den noteringen ju, det var redan innan med sina 5 mål, främste målskytten i BP. Målskytt nummer 23, Seth Hellberg. Ja, det var ett fint förarbete där också av ja, flera spelare. Och så här såg det ut. Inlägget kom. Eisvold fick som sagt tån på bollen. Vidare till Jonsson. Och så Vecchia. Och så bollmottagningen från Seth Hellberg. Han drar loss från sina två försvarare där. Det var ju väldigt snyggt gjort. Men han löste det fint. Och Karlsson rullar vidare till Piotr Johansson. Kan han komma fri här, Johansson? Så gör han en tunnel faktiskt på Junior och skjuter i mål! Piotr Johansson, vilken löpning och vilket härligt anfall. Iscensatt av Fredrik Karlsson. Och det mynnar ut alltså i att Piotr Johansson gör sitt andra mål för säsongen. Och mål i två matcher i rad nu för Piotr Johansson som är inlånad från Malmö FF. Sverige-polacken har ju dubbla pass. Och det var ett väldigt, väldigt fint anfall som sagt. Iscensatt av Fredrik Karlsson. Titta på den här passningen från Karlsson. Den är perfekt. Perfekt till höger alltså om Augustinsson. Och så Piotr Johansson gör faktiskt tunnel på Junior innan han rullar in den där perfekt in till stolpen.